kommer vi vidare i Filos 60. 10 år, lite tillfällig. Här är en solist och representerar äldsta åldersgruppa. Mellomgruppa är representerad med en Bent Ture Toptum, han är 30 plus. Och så har den yngsta åldersgruppa som Jörgen Stenvold, han är 9 år. Ska vi ge de tre en skicklig applaus? Sandpaper Ballet av Leroy Anderson. Varsågod. Thank you.
Thank you.